Häfte 8. Häfte 8. Vi tränar. Väg. A. Tavla. Såg. B. L. Å. Blå. År. Såg. Blå. J. A. G. A. Jaga. I. A. K. A. Jacka. J. Hej. Jaga. Jacka. Hej. Vi läser alla orden en gång till. Väg. Tavla. Hav. År. Såg. Blå. Jaga. Jacka. Hej. Läs orden och skriv orden många gånger.